Välkommen till Svensk diktamen. Idag lyssnar vi på En tyst dag på jobbet. Det här är en berättelse på B1-nivå. Den handlar om tystnad, möten och små signaler på en svensk arbetsplats. Det är måndag morgon. Nima kommer till kontoret lite före 8. Utanför fönstret är himlen grå. Inne på kontoret lyser små lampor över skrivborden. Några personer sitter redan på sina platser. De tittar på sina skärmar. De skriver på tangentbord. De nickar kort när Nima kommer in. Ingen säger särskilt mycket. Nima hänger av sig jackan. Han tar sin dator från väskan. Sedan går han till kaffemaskinen. Vid kaffemaskinen står Anna från teamet. Hon ler och säger god morgon. Nima svarar god morgon. Sedan blir det tyst igen. Nima undrar om han borde säga mer. Han vill vara social. Han vill inte verka kall. Men han vet inte riktigt vad som passar. På hans förra arbetsplats pratade alla mycket på morgonen. Där frågade kollegorna om familj, trafik och helgplaner. Här känns morgonen annorlunda. Folk verkar vänliga men upptagna. Nima sätter sig vid sitt skrivbord. Han öppnar kalendern. 9:00 har teamet ett kort möte. Mötet heter veckostart. I kalendern står det bara 30 minuter. Nima förbereder några anteckningar. Han vill berätta om en uppgift som tog längre tid än väntat. Han vill också fråga om prioriteringar. När mötet börjar går alla in i ett litet rum. Projektledaren Karin delar skärmen. Hon säger att de ska gå igenom veckan snabbt. Alla berättar vad de arbetar med. När det blir Nimas tur pratar han i nästan 5 minuter. Han förklarar bakgrunden. Han berättar om problemet. Han visar 2 olika lösningar. Rummet är tyst medan han pratar. Ingen avbryter honom. Nima tänker att det kanske är ett gott tecken. Efter en stund säger Karin: det låter intressant. Sedan säger hon: vi kanske ska ta detaljerna efter mötet. Nima nickar. Han fortsätter ändå med en sista detalj. Karin ler lite och säger: bra, då parkerar vi den frågan så länge. Nima blir osäker. Betyder det att frågan är viktig? Eller betyder det att han pratade för länge? Efter mötet går teamet tillbaka till sina skrivbord. Ingen säger något om hans presentation. Nima känner sig lite dum. Han öppnar ett dokument men kan inte koncentrera sig. Efter en timme kommer Anna förbi. Hon frågar om han vill ta kaffe. Nima följer med till köket. Köket är litet men ljust. Det finns en soffa, ett runt bord och en skål med frukt. Anna häller upp kaffe. Nima tar te. Han frågar försiktigt om mötet. Han säger att han inte förstod alla signaler. Anna skrattar inte. Hon säger att det är en vanlig fråga. Hon förklarar att många svenska möten är ganska tidsstyrda.
Om någon säger att man ska ta detaljerna efter mötet betyder det ofta: ämnet är inte fel, men det passar inte just nu. Nima frågar om han gjorde något fel. Anna säger nej. Hon säger att han bara gav mer bakgrund än gruppen behövde. Hon säger också att tystnad inte alltid betyder kritik. Ibland betyder tystnad att människor lyssnar. Ibland betyder den att människor tänker. Ibland betyder den att ingen vill avbryta. Nima känner sig lite lugnare. Han frågar vad han kan göra nästa gång. Anna föreslår en enkel metod. Först kan han säga problemet med en mening. Sedan kan han säga vad han behöver från gruppen. Efter det kan han fråga om de vill ha detaljer. Nima skriver ner frasen i sin anteckningsbok. Han skriver: jag har en fråga om prioritering. Han skriver också: vill ni ha bakgrunden nu eller senare? Anna säger att den frågan fungerar bra. Den visar respekt för tiden. Den gör också mötet tydligare. Efter pausen går Nima tillbaka till skrivbordet. Han skickar ett kort meddelande till Karin. Han skriver att han gärna tar detaljerna efter lunch. Karin svarar snabbt. Hon skriver: perfekt. Vi tar 10 minuter 1:00. Nima märker ordet perfekt. Det känns vänligt. 1:00 går han till Karin. Den här gången börjar han kort. Han säger att uppgiften är större än han först trodde. Han säger att han behöver välja mellan 2 vägar. Sedan frågar han vilken nivå av detaljer Karin vill ha. Karin säger att hon först vill förstå risken. Då visar Nima bara den viktigaste delen. Samtalet tar 12 minuter. Efteråt säger Karin att sammanfattningen var tydlig. Nima blir glad. Han förstår att samma information kan fungera olika beroende på plats och tid. På eftermiddagen är kontoret fortfarande tyst. Men tystnaden känns inte lika tung. Nima hör tangentbord, låga röster och kaffemaskinen. Han ser att människor ibland skickar hjälp i korta meddelanden. Han ser att de inte alltid pratar högt. Han ser också att de tar pauser tillsammans. När han går hem säger flera kollegor hej då. Det är inga långa samtal. Men rösterna är varma. På spårvagnen tänker Nima på dagen. Han har inte förstått allt. Men han har lärt sig något viktigt. På en svensk arbetsplats kan tystnad vara neutral. Den kan vara praktisk. Den kan till och med vara respektfull. Det viktiga är att fråga på ett lugnt sätt. Det viktiga är också att vara tydlig med vad man behöver. Nästa måndag kommer han fortfarande att lyssna noga. Men han kommer inte att tolka varje tyst minut som ett problem. Bra jobbat! I berättelsen hörde du ord som arbetsplats, möte, prioritering, bakgrund och signaler. Du hörde också fraser som: vill ni ha bakgrunden nu eller senare? Lyssna gärna igen och tänk på hur Nima ställer kortare frågor i slutet. Tack för att du lyssnade. Vi ses i nästa övning.